Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer och Sverigedemokraternas Henrik Winge. Under pressträffen så kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. God morgon och varmt välkomna till den här pressträffen som handlar om ett beslut som regeringen ska fatta här nu på sitt sammanträde klockan 9 idag. Och den här pressträffen utöver jag själv så deltar Henrik Winge som är gruppledare i riksdagen för Sverigedemokraterna. Och det som vi tänker berätta om idag, det gäller den så kallade trygghetsberedningen och ett nytt uppdrag till den här beredningen. Bakgrunden är ju då att den här trygghetsberedningen, en parlamentariskt sammansatt kommitté, alltså en kommitté där alla riksdagspartier ingår. Den tillsattes i mars 2020 och har arbetat sedan dess, och kopplat till den beredningen så finns det ett 20-tal olika experter från myndigheter och organisationer. Och det här ursprungliga uppdraget som den här beredningen fick, det var att bistå regeringen med underlag till utformning av en kunskapsbaserad och brett förankrad kriminalpolitik, som det hette det ursprungliga uppdraget. Och sen har det också lagts till olika frågor under gång, kan man säga. Också rörande polisen och andra brottsbekämpande myndigheters verksamhet och så. Den här beredningen har lämnat ett antal delbetänkanden under gång. Det första handlade om brottsoffer i hög grad, och det kom olika förslag. Både man kan stärka brottsoffrens ställning och på andra sätt förändra regelverk och rutiner och samspel på det området. Det har, kan man säga, regeringen, alltså den nuvarande regeringen, tagit om hand på så sätt att vi har tagit med stora delar av de förslag som lämnades där i det regleringsbrev som vi så att säga utfärdade inför 23 till Brottsoffermyndigheten. Här före jul så kom ett annat delbetänkande som då tar sikte på barn och unga och nyrekryteringen in i de kriminella gängen och så vidare. De förslagen är utskickade på remiss, och remisstiden går ut här under våren, och sen får regeringen ta ställning till hur vi ska ta hand om det underlaget. Det har vi alltså inte tagit ställning till ännu. Det som vi då idag fattar beslut om, det är att vi nu ska lägga om arbetet i trygghetsberedningen. Och det ska vi göra på några olika sätt. Vi ska göra det genom att, kan man säga, mönstra ut egentligen alla återstående frågor, men hitta en tydlig vinkel in för det återstående arbetet. Och det handlar i grund och botten om att ge ett nytt uppdrag, ge ett tilläggsdirektiv. Det syftet är då att analysera det återfallsförebyggande arbetet i samhället och lämna förslag på hur det här arbetet kan utvecklas. Då med syftet att förstås att andelen personer som är dömda brottslingar ska återfalla i brott när man väl avtjänat sitt straff. Och det här uppfattar jag och regeringen och flera med oss, tror jag, är ett rätt outforskat och oomdebatterat område. Vi pratar mycket om det förebyggande och att man ska ha, så att säga, alla våra straffrättsreformer och så vidare. Men hur vi, när människor, så att säga, avtjänat sina straff, ska bli ännu bättre på att få en större andel av dessa brottslingar att inte återfalla i brott. Det är ett, menar vi,
underforskat, underdiskuterat område, och det vill vi nu så att säga då lägga till här. I det här direktivet framgår då att det finns ett kartläggningsuppdrag, vilka olika kompetenser som är involverade i samhällets arbete med att åter, att förebygga återfall. Det finns ett analysuppdrag, hur den här samlade kompetensen ska bidra då för att liksom stärka det återfallsförebyggande arbetet. Vi tycker också att det är oerhört viktigt att kasta ett internationellt ljus över våra egna erfarenheter och vår egen politik och våra egna åtgärder på det här området. Det vill säga en jämförelse med hur det återfallsförebyggande arbetet sker i andra jämförbara länder är en mycket viktig del av uppdraget. Och sen så förutsätter vi förstås att vi ska få konkreta förslag om hur det här arbetet kan utvecklas och förstärkas. För att åstadkomma detta gör vi nu några saker. Vi så att säga lägger andra delar av som ingår i det här uppdraget åt sidan, det vill säga vi släcker ner alla återstående andra frågor i det här arbetet. Vi fokuserar helt och hållet på den här frågan som vi menar är väldigt viktig för oss att få grepp om i den stora omläggning av rättspolitiken som nu sker. Vi tajtar också till tidplanen för utredningen i det här ljuset så att det här uppdraget då ska redovisas sista april nästa år. Det är ju som sagt var då en parlamentarisk kommitté som hittills har letts av Leif Jakobsson, socialdemokrat, med tanke då på det regeringsskifte och majoritetsskifte som har skett i riksdagen. Så tar vi då det naturliga steget att inom ramen för det här parlamentariska greppet utse en ordförande som då representerar den majoritet som bär upp regeringen. Och ny ordförande blir då Henrik Winge som är gruppledare för Sverigedemokraterna i riksdagen och som har varit riksdagsledamot sedan 2018. Vill du säga några ord, Henrik? Ja, tack ska du ha, Gunnar. Ja, det här blir ju trygghetsberedningen 2.0 kan man säga. Och det kommer vara ett viktigt komplement till den övriga kriminalpolitik som ska genomföras under mandatperioden. Därför att, precis som Gunnar var inne på, så är det så att när vi diskuterar kriminalpolitik, då handlar det väldigt ofta antingen om brottsförebyggande arbete eller så handlar det om påföljder och straff. Men, och bägge de delarna är naturligtvis helt avgörande. Men någonting annat som också kan visa sig få stor betydelse, men som inte har fått samma plats i den politiska debatten, det är ju faktiskt möjligheterna att minska mängden återfall i brott. Och eftersom det inte har debatterats så mycket, så har det inte heller blivit politiserat på samma sätt som många andra delar av kriminalpolitiken har blivit. Därför tror jag att förutsättningarna är relativt goda för att kunna hitta breda, långsiktiga lösningar som tar sin utgångspunkt i vad som faktiskt fungerar och vad som är samhällsekonomiskt effektivt. Och den möjligheten är jag glad över att vi tar tillvara genom att fortsätta organisera det här arbetet i en parlamentarisk kommitté där ju då alla riksdagspartier har möjlighet att vara representerade. Det tror jag kommer att bli en styrka för oss i arbetet. Det nya uppdraget som trygghetsberedningen får, det blir tydligt och det blir avgränsat. Du fokuserar helt och hållet på just att på olika sätt försöka förebygga återfall i brottslighet. Dessutom kortas utredningsuppdraget till 12 månader och det här är bra. Därför att det är också någonting som ger oss goda förutsättningar att bli effektiva och att kunna leverera resultat. Tack ska du ha, Gunnar. Tack för det. Det var dagens nyhet och med det så tänker jag att vi lämnar över till Caroline för att ta eventuella frågor. Tack. Det börjar med Lars TT här nere. Sverigedemokraterna har ju kritiserat den här utredningen. Ni har inte varit ensam om det i och för sig, eller beredningen förut. Men i tidigare vår sett att det var flum. Är skillnaden mellan flum och verkstad det här nya uppdraget då? Precis så skulle jag säga. Alltså det som kritiken framförallt har gått ut på är ju att
ofta varit mer otydligt. Nu blir det väldigt tydligt vad det ska handla om. Det blir avgränsat. Det blir ett tydligt fokus på att det ska levereras förslag. Och tiden kortas också ner för att försöka understryka vikten av att effektiviteten och att vi faktiskt behöver leverera på det här. Därför att det är viktigt. Men ämnet förhindra återfall i brott, det låter ganska brett också. Får jag kommentera det? Då, först vill jag säga att jag ska inte alls sticka under stol med att vi har vägt egentligen två olika alternativ. Antingen lägga ner beredningen eller, vilket vi då också gjort, verkligen stresstestat om vi bedömer att det finns frågor som skulle vinna på att ta som hand i ett parlamentariskt format. För det är ju det som liksom skiljer ut det här utredningsgreppet från andra grepp. Jag menar, Moderaterna har ju också, var ju kritiska när den tillsattes. Det var ett väldigt, väldigt brett uppdrag. Och i vissa delar också vagt vad gäller vad man nu ska komma fram till. Det vi nu har gjort är att vi har liksom analyserat vårt nuläge. Och vi har kunnat konstatera att det finns pågående offensiva processer när det gäller brottsförebyggande arbetet. Vi har välja processer när det gäller hur vi ska förändra straffrätten både på lång sikt och på kort sikt. Vi har gett olika uppdrag till myndigheter. Nu senaste veckan här presenterade ju kriminalvården en omfattande rapport av effekterna, kan man säga, av hela Tidöavtalet på kriminalvårdens verksamhet vad gäller liksom behov, alltså platsbehov och kompetensförsörjning. Och då tycker vi att den här delen, om jag får använda det uttrycket, saknas lite i vårt grepp här. Och vissa frågor är av den karaktären som Henrik Winge var inne på. Att man kan vinna på att också tid förhoppningsvis på att skapa en bred parlamentarisk förankring kring åtgärder som inte är särskilt processade mellan partier tidigare. Och därför har vi helt enkelt gjort bedömningen att med ett tydligt uppdrag på begränsad tid så har det här parlamentariska formatet förtjänster som vi vill ta tillvara på i det här greppet. Och därför lägger vi också andra frågor i beredningen som vi menar är bredare och vagare och kanske inte heller lika oundgängliga givet andra processer som pågår åt sidan. Så det gällde den frågan. Den andra frågan var, är inte då det här brett och vagt också? Ja, man kan naturligtvis säga att återfallsförebyggande arbete är naturligtvis, kan man säga, en bred fråga, men den går ändå att boxa in ganska tydligt genom att se vilka aktörer har ett huvudsakligt ansvar för detta. Vilka är det nu som ska få till stånd ett mer effektivt samarbete? Jag tycker också att det finns en tydlighet i den internationella benchmarken. Och allt det här tillämpas ju på någonting som redan är pågående men som vi bedömer har stor utvecklingspotential. Så att vi tror att det går att göra det här på ett väldigt tydligt och, ska säga, produktivt sätt. Tack, då tar vi Ekot, Katarina. Jo, jag undrar, kan ni säga lite mer konkret exakt vad det är den här gruppen inte ska fortsätta arbeta med? Och så undrar jag om du, Henrik Winge, har någon första hint här om vad du tycker är det mest effektiva sättet att då förebygga återfallsbrott redan nu? Jag vet inte om Gunnar vill ta den första frågan. Jag tror du har den. Börja med den andra delen. Ska vi börja med den andra? Ja, nej, så här. Jag vill nog inte i det här läget förekomma det. Utan jag tänker mig att det vi ska göra nu är ju att sätta igång det här arbetet. Och vi ska börja med att planera de här 12 månaderna. Och vi ska träffas i den här konstellationen så småningom. Och jag vill nog inte förekomma det. Utan jag tänker mig att det får vi återkomma till helt enkelt lite längre fram. Tack. Och när det gäller... när det gäller vilka delar som läggs ner, vi kan lista det väldigt, väldigt utförligt, men det finns frågor som allt ifrån kompetensförsörjningsfrågor till kriminalvård och polismyndighet och andra liksom, frågor som ligger väldigt nära, ska vi säga, andra reformprocesser som vi redan är igång med. Och där vi helt enkelt bedömer att vi tar hand om det på andra sätt. Om jag tar den specifika frågan, kompetensförsörjningsfrågor när det gäller kriminalvård och polismyndighet, så har ju vi istället valt att ge väldigt explicita uppdrag till de myndigheterna i de delarna. Då exempelvis redovisade polisen
Man tappar lite veckorna här, men jag tror att det var förra veckan som vi därifrån mottog ett underlag just när det gäller tillväxtmålen. Alltså hur ska man nå ett Europasnitt när det gäller antalet poliser, till vilken tidpunkt och vilka åtgärder krävs för att åstadkomma det. I det ligger hela, ska säga, kompetensförsörjningsfrågan när det gäller polisen. Vi har ett motsvarande uppdrag till kriminalvården för att myndigheterna, uppfattar vi, är bättre skickade att gå på djupet i de frågorna och ge regeringen ett mer operativt underlag som vi kan arbeta vidare med i särskild ordning. Har vi någon mer fråga i grupp? Nej, då kör vi enskilda. Tack.